martes, con pipa, sin pipa, con mate, sin mate. Todo el mundo tenía fotografías, especialmente la CIA. I need the tools, the weapons of my mind. I need the tools, the weapons of my mind. We have chosen some witnesses who are deserters or who don't have any moral quality to be witnesses. We have chosen some documents. Den som bäst borde veta vad som är sant om Bustos är Debray. Inte bara för att han var där, utan för att han medverkat som källa i de flesta böcker som pekar ut Ciro Bustos. Det finns bara ett litet problem. Han vill inte prata med oss om det som hände i Bolivia. Vi går 30 år tillbaka i tiden, till julafton 1970. Debray och Bustos har precis släppts efter 3 år i fängelse och flugits till Chile. På flygplatsen i Santiago är det sista gången de träffas. Debray blir mottagen av president Allende och inackorderad på ett lyxhotell. Bustos möts med misstänksamhet. Han intervjuas av en enda journalist, den svenske korrespondenten Jan Sandqvist, som misslyckats med att få en intervju med Debray. Medan alla slogs om att få bjuda in Régis Debray så hade man inte ens beställt hotellrum till Bustos. Och han har inte ens pengar att betala hotellrummet med. Se puede acá hablar de la fatalidad de su muerte, pero la muerte del Che no es la desaparición del Che. Ja, man visste inte om han var tjalle eller inte. Det var en väldigt lite otrevlig situation. Det var ju Debray som var den stora figuren naturligtvis, och den som alla var ute efter. Debray blir Kubas man i Europa. Personlig vän till Fidel Castro och frikänd av alla. Detta trots att den bolivianska armén säger att det var Debray och inte Bustos som pratade först. If I had the conviction of Debray spoke first, I write it. But my conviction... He's a good friend. He's a good friend. No, good friend. It's a friend of me, but I don't... if everything... Vi söker upp Régis Debray på ett slott i Normandie där han håller i ett seminarium. D'Henri Langlois procédait d'une vision spécifique ce qu'il faut montrer par les programmations, par la conception du musée. La mémoire accumulée, le il faut tout garder, n'est possible en effet pour Langlois. On se verra après. We from Swedish television. Ah, oui, but you don't. Now you no. We are not going now to speak. Ah oui. Attendez une petite minute. Hein, je dois partir. Normalement, je devrais partir. C'est plus raisonnable. Ou alors. Would like to ask you, do you remember Ciro Bustos? Yes. He lives in Sweden. Ah oui. We have made a long interview with him. Oui. Do you think he's a traitor? No, I don't like these words. No? No. You haven't had any contact with him? No. Non, je ne veux pas avoir de contact avec lui, mais je ne veux pas non plus le calomnier ou non. After 30 years, I don't remember anymore about that. No. But what we have to but you know, because in the interview, let me say, in the interview with Calfon, you say pretty clearly that he was the one who talked. He was not the one. There was a lot of people. For me, it's over. But if you saw him, I think you probably. I mean, for you, it's all the story. But do you even have a responsibility to tell people that it was a situation where everybody talked, even you talked? Yes, I talked after I was put before a lot of evidences.
A lot of evidences came from him, unfortunately, and photography and so on. What can you say? Vad vi tyvärr inte vet när vi står här är att det finns en detalj som rör Debray som för de flesta är okänd. En detalj som dyker upp en månad senare. Det här är Humberto Vázquez Viana, bror till El Loro, en av de första som dör i gerillan. Humberto, som tidigare bott i Sverige, kontaktar oss när vi är i Bolivia. Han säger sig ha något som kan intressera oss. Fransız Régis Debray. Så det är alltså precis han som skriver. Det är ett brev till sin advokat. Om han säger exakt: jag har en kompromiss med armén. Han inte berättar till journalisten att Che Guevara är här. Debray var rasande på sin advokat för att han gått ut i media och avslöjat att Che Guevara var i Bolivia. I brevet skriver Debray: Che Guevaras närvaro var något mycket konfidentiellt. Jag har en hedersöverenskommelse med armén att inte prata om Che Guevara med journalister. Att han har en kompromiss med armén. Att inte berätta till journalisten att Che Guevara är i Bolivia. Alltså folket visste inte. Men armén visste exakt. Debray sparkar sin advokat efter det här. Advokaten offentliggör brevet ett år senare, men ingen uppmärksammar det. Men som sagt, så vet vi inget om Debrays överenskommelse med armén när vi står här. You know, you made a career on this story, and he was forgotten. No. And I'm sorry, I don't make any career on this story. I had to work. I had an intellectual work before. I have an intellectual work after, and it's not for me the turning point. No, but history has been written in that sense. That yes, I'm not responsible of what the people say. I am responsible only for my books and with my friends and all my work since 40 years. Okay? But he says that he was for 20 days covering his false identity of Carlos Alberto Frutos. And you speak with him. I don't want to speak of all that. And that's all. Okay. Bye-bye. It's something that is just a fact of life, that we all have grown up on the books of those heroic martyrs who didn't talk and, went to the stake or whatever. But in fact, 99% of everyone who goes through that experience does. And I don't think that it was ever fair of Debray to heap the blame on Ciro. So he was a convenient scapegoat, I think. But it was unfair of everyone, especially Cuba, to allow Ciro to take the heat for all that time. Campa started firing to our soldiers, but when he saw that there was really more troops than he could handle, he tried to hide himself, and that's when we captured him. There wasn't one person who was responsible, and Che himself bears the greatest responsibility. He was a grown man, and he chose to do what he did. Todo esto del mundo de la comunicación y qué sé yo, es un mundo de puras palabras, ¿no? Donde las cosas no se sabe si son o no son, pero se dicen. Esa figura, ¿cierto?,
es lo contrario de eso. Esa figura es no las palabras, sino los hechos concretos, la práctica. La sensación de ver la imagen del Che es casi una cosa normal para mí, porque es algo que está permanentemente. Es un punto de referencia al que retorno siempre, ¿no? Yo no los conozco, ¿no? Revolutionary people are not normal people. Tell the truth. El pueblo unido jamás será compañero. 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 Tell the truth. Che Guevara. I want to tell the truth and to clear many things that have been told about the revolution. Jag hade sett bilder mycket på Che Guevara, så tyckte jag den var snygg. Fick jag tag i någon större affisch i A3 och så ritade jag av den och så skärde jag ut den. Sen testade jag lite hemma på olika grejer och sen funkade det. Varför har du inte gjort någon stjärna i? Ja, jag vet inte, men det var ganska mycket för att det inte skulle bli för associerat med kommunism.